And if you don't have anywhere to go, you go down on the pedal and you're ready to roll. And even if you don't have anywhere to go, you go down on the pedal and you're ready to roll. And the speed, it's all you'll ever need to know. You and me, we're going nowhere slowly, and we gotta get away from the past. There's nothing wrong with going nowhere, baby, but we should be going nowhere fast. Everybody's going nowhere slowly, they're only fighting for a chance to be last. There's nothing wrong with going nowhere, baby, but we should be going nowhere fast. It's so much better going nowhere fast. Och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft! Fy fan, let's go! Vart är vi? Vi är vid ugnarna. De gör inget just nu. Det är en natt, vi sover. Och... Huh. Är ni taggade eller? Jag tänker att det är nice att ha diamanter, för det har vi ingenting nu. Så vi sticker ner och hitta lite diamanter. Vågar jag hoppa här? Vad har jag? Man vill ha med sig lite mera facklor. Eller kanske trä i allmänhet. Ja, vi tar med lite trä i allmänhet och så lite mer facklor. Så hoppar vi det. Jaho! Så ja. Välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. Hoppas ni uppskattade min lilla sång i starten. Jag uppskattar den väldigt i alla fall, den saken är säker. Ja. Vart har vi facklorna? De ska vi ha här så vi ser någonting. Ja, ni har också sett att avsnittet är betydligt korta. Åh, jävlar! Jag har sett att avsnittet är betydligt kortare än vad de tidigare har varit. Jag tänker att jag satsar på 15 minuters avsnitt ungefär under den här serien avsnitt. Och det betyder inte att ni får hälften så mycket content, utan det betyder att ni får dubbelt så många avsnitt. Right? Och min tanke med det så är 28 minuter, en halvtimme. Det är fan jobbigt att sätta sig och tugga igenom liksom, eller hur? Och så är det svårt att finna tid till det. Så... För att underlätta för er och för mig, för jag får ju fler videor också, det är suveränt, så tänker jag att vi kör 15 minuter ett tag och så får vi se hur det blir. Ja, men kolla här, vet du. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var inte så dåligt. 14 diamanter sådär från ingenstans. Så säg gärna till i kommentarerna huruvida ni uppskattar... Åh, let's go! Var det bara en? Nej. Det var en till. Nej, det var inte en till. Skriv gärna i kommentarerna huruvida ni uppskattar de längre eller de kortare avsnitten mer. Oj, här är mer lava. Vi kan göra så här istället. Det är också ett ganska coolt sätt att undvika lava på. Vatten. Ja. Här kanske vi kan hitta mer diamanter faktiskt. Är det diamant där borta? Nej. Inte alls. Obsidian har vi ingen nytta av just nu, right? Ah, nu är jag indoors här för att... Den här gjordes. Åh, jävlar! Så jag får typ göra sådär. Det var inte en bra idé. Och det där är inte heller en bra idé. Oh my god, jag gräver hitåt. Så får vi lösa det på något annat sätt. Men vilken bra start. 15 diamant. Okej, okay, alltså jag hittar ju diamanter två gånger. En gång fick jag 14, en gång fick jag en. Ja, men ändå bra start på gruvgrävandet. Mer guld. Har vi någon som helst nytta av guld? Alltså jag tänker ju att guld är kul att ha till typ railroads och sånt.
Jag kan inte heller se mig själv göra en railroad anytime soon. Samma med Redstone. Redstone är mycket mer nice att ha på Lekani, där man faktiskt gör Redstone-projekt. Jag vet inte riktigt vad man kan göra med Redstone i single player. Åh, oh, jävlar. Come here, you little cock. Åh, oh, en spawner. Vad är det? Zombiespawner, okej. Okay. I'll take that. Det är den sämsta spawner man kan ha, men... Men still. En nametag är faktiskt lite lustig att ha. En till katt. Jag behöver ju faktiskt bara en katt. En katt i taget. Lite järn. Varför inte? Horse iron armor. Ja. Visst. Däremot. Aj. Där är du ja. Aj. Hallå. Varför träffar jag dig inte? Där är ni ja. Jag undrar vart fan det var. Åh jävlar. Här var det folk. Ja, det finns mer här då förstås. Vill du droppa en... Nej. Alltid värt ett försök. Åh, diamant! Och skelett. Skelett först. Creeper sen, okej. Okay. Okej. Okay. Vad trevligt att man vände sig om. Det hade varit synd om man gick direkt för diamanten och bara... Fyra? Nej, tre. Ah, ja. Speaking of which. Jävlar vad monster det är här. Oh, det här är inte samma. What the fuck? Här har de en annan sån, ja. Vi kunde på av lite skit här. Vi kommer... den är typ kul att ha faktiskt. Men det här är inte kul att ha. Någon sadel kan man ha. De går fortfarande inte att crafta, eller hur? Så det faktiskt make sense att ta sadel. Om man vill ha en gris eller något. Vad är här uppe? Tror inte det. Jo. Här har jag varit. Attans. Här har jag inte varit. Jag antar att vi... Vi fortsätter gräva. Och här har vi vart, jajamän. Då skiter vi fullständigt i det. Kan bygga en så också. Ifall vi återkommer hit så springer man inte in i lavan. Och det är ju förmånligt att inte springa in i lava, tänker jag. Så... Därav... Åtgärden. Nu hör vi skelett. Jag tror att de är över mig. Är det värt att... Ja. Oj! Oj! Vilken stor och platt... grotta. Ni kan gärna bråka. Det blir jättebra. Alltså finns inte diamant i den här grottan så... Ja, då är det sus. Vad är det? Diamant? Jajamän! Jajamän! En. Bara. Attans. Okej, om det inte finns en till diamant i den här grottan så är det sus. Så kan vi säga. Det är någonting blått jag ser där borta. Nej, det var så... Åh! Oh! Lurad, jag tänkte på den där hela tiden. Man skulle vilja ha en shulkerbox nu alltså.
Så småningom ska vi väl kika på att dra till End också, tänker jag. Men... not quite yet. Oh, jävlar, här kommer kungen. Och här har vi spawnat en massa nya monster. Ja. Jag tänker att jag skiter faktiskt i dem lite grann. Bara tar en snabb titt efter diamant. Och vart bör jag komma upp? Här typ. Vi kan gå vidare här helt enkelt. Ja, där tog vårt guldlager slut. De offrar vi för det. Okej. Okay. Är det några diamanter hit? Annars tänker jag att vi vänder. Och går ner två. Och så börjar vi gå tillbaka. Och detta borde göra att vi kommer tillbaka till trappuppgången om vi går tillräckligt långt. Oh! Wow! Vad konstigt sätt att dyka upp på. Fan vad nice. 47 diamanter redan. Jävlar vad det går undan när man har fortune alltså. Det är så jävla gött. Åh, oh, let's go! Oh my god, det är typ... Och det är 8 stycken. Åh nej, vi har en helt full stark diamant så vi måste offra någonting till. Och den säger vi också hitåt. Oh my god, vad rika vi är plötsligt. Vill inte dö just nu, alltså. Vill inte dö just nu. Ja, och då gör jag förstås så också. Jävlar, vad massa lava det ska vara då. Då får jag väl gå här bort där då. Nej, det gick inte det heller. Då får jag gå här bort där då. Nej. Det gick inte det heller. Då får jag väl gå här borta då. Nej! Ja, men då får jag väl gå åt andra hållet då. Hit vet jag att det inte är lava. För här är det faktiskt... Det var härifrån jag kom. Men så får vi gå hitåt. Nej. Och så får vi gå hitåt. Det är som att gräva in... Nej! Ja, men då får vi... Okej. Åh! Vad bra att vi grävde upp vart hörni. Annars hade vi missat de där fina diamanterna. Det var ju väldigt trevligt det. Då kan vi gå hitåt, förstår ni. Och då bygger vi en bro här helt enkelt. Så får lavan vara där och vara i vägen. Alltså lavan är verkligen i ett O runt oss. I ett djupt U liksom. Vi kommer in i bara världens jävla lavapool. Då går vi ner igen då. Oh damn! Alltså, så här tur har jag nog aldrig haft när det kommer till diamantgrävning. Vadå, vi har varit ner... Alltså, jag började spela in för 26 minuter sedan. Och vi har 1,5 stack. Och då la jag ändå första minuten på att sjunga Meatloaf. Genom vanlig jävla strip mining. Det är... Alltså, det är så otroligt mycket. Hur går det ihop? Går jag åt fel håll? Jag ser bara min zäta växa. Och jag bara... Är vårt hus verkligen hitat? I don't know. Det känns inte så. Men har jag så dåligt lokal... Åh! Kom igen. Det var mer än 2 var det. Nej, okej. Okay. Vad sa han då? Jo då! Jajamän. 3 var det i alla fall. Men inte mer. Ja, men vi offrar en till då. En stack redstone måste väl vara mer värd än en stack deep slate. Tänker jag. Oh. Let's go. Vi är framme. Och sist vi grävde här.
Vi gjorde en sån där. Vi grävde här. Diamanterna var här. Fan vad lustigt. Vi var så nära, så nära. Men så fick vi revansch nu. Då sticker vi upp nu helt enkelt. Jag har alldeles för färdigfullt inventory för att vilja vara nere i grottan mer alltså. You and me, we're going nowhere slowly. And we gotta get away from the past. There's nothing wrong with going nowhere, baby. But we should be going nowhere fast. Okej. Okay. Så på en halvtimme av minade fick vi nästan 2 stacks diamant. Och en muse. Vet ni vad? Vi har ju faktiskt diamanter så det blir över. Vi kan lika gärna göra en music box. En jukebox heter det för fan. Så kan vi spela lite musik. Här passar den jättebra. Hur låter den här då? Other side. Och med det så säger jag att första avsnittet i den här serien är klar. Så jag kan ju göra ett lite snabbt outro här då. Även om jag fortsätter spela direkt efteråt. Så prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!